Oliver Rosengren heter jag, är riksdagsledamot för Kronobergs län. Finns bland annat i arbetsmarknadsutskottet och är jätteglad för möjligheten att få vara värd för den här frukosten. Tack till Concid för ett bra initiativ här kopplat till detta. Och nu ser jag fram emot en spännande diskussion, ett bra samtal om hur vi ska förhålla oss till de här nya reglerna, vad det kan finnas att lära nu när tillämpningen kommer på plats och hur vi kan fortsätta att utveckla den svenska modellen. Med det då så skulle jag vilja lämna över till Nathalie Besär från Concid, som samtidigt också är tekniker för den här övningen, så att nej, men jag behöver inte filibustra längre, utan jag kan lämna över till dig nu. Jag tycker att det är otroligt professionellt. Så Nathalie Besär heter jag, är hållbarhetschef och kommunikationschef på Concid, men tidigare journalist under många herrans år. Men så att jag får väl ta och be, perfekt, ja, vi är många tekniskt kunniga, vår panel kanske att kliva upp. Vi ska prata om de nya LAS-reglerna som trädde i kraft i oktober 2022. Vi har Veli-Pekka Seikele från IF Metall. Vi har också Stefan Koskinen. Varför jag börjar med att presentera de här två är att de var med och diskuterade, debatterade och förhandlade fram det här nya paketet, omgörningen av de reglerna helt enkelt. Vi har också med oss Johanna Haraldsson, socialdemokratisk riksdagsledamot, ordinarie ledamot i arbetsmarknadsutskottet. Och vi har också med Peter Hellgren, vd IT- och kommunikationsföretaget Concid, som då hamnar lite grann, vad ska man säga, kommer påverkas ganska mycket utav de här lagändringarna. Det handlar om den mest omfattande arbetsrättsliga reformen på mycket länge, som då trädde i kraft förra året. Det finns ju många, det är stor, det är någonting som har förhandlats fram. Det här har väl diskuterats, jag vet inte hur många år. Det är en fråga som liksom har levt med i de här diskussionerna länge. Det har blivit en ganska stor förändring. Bland annat då så är det så att kundföretag som har hyrt in konsulter under en period utav 24 månader, då under en 36 månaders period, då ska de erbjuda en fast anställning till de här då inhyrda konsulterna. Eller så får man betala ett motsvarande två månadslöner då till arbetstagaren. Det finns en liten oro, det är bara en liten del i det här stora. Så att vi ska börja i det stora hela. Nu är det så att caset då, som handlar om det här IT- och kommunikationsföretaget Concid, får ju konsekvenser då en liten del av den här stora LAS-förändringen. Men så vi ska prata i det stora hela också om vad detta innebär och vad egentligen som har hänt. Ska vi börja lite grann i så här bakgrunden till den här lagförändringen? Och då tänkte jag att det är ju ni egentligen perfekta att diskutera och berätta lite grann om. Vad var själva syftet med lagändringen? Jag kan börja. Börja du så kör jag. Ja, nej, men så här, för våran del, det här med inhyrning, det har vi hållit på med i 30 år i Sverige. Innan det så fanns inte den möjligheten. Och när man tog fram lagförslaget så var det i tidiga skedet när man jobbar med det, så fanns det faktiskt en 4 månaders spärr. Som man sa att man ska hyra in arbetskraft, och då fanns det en spärr på 4 månader. När lagen sen kom 93, då hade man tagit bort det här från propositionen. Och det gjorde man därför att man tyckte att det var onödigt. Ingen kommer hyra in folk så länge. Det blir för dyrt. Så att därför försvann det där helt enkelt. Sen för våran del, vi har ju drivit de här frågorna sen ganska länge. Och vi ser ju då att dels så har vi fått in den här bemanningsbranschen på 90-talet. Och idag har vi ungefär 10% av alla som jobbar på våra arbetsplatser, de är inhyrda. Visstidsanställningarna, de har ökat. I början på 90-talet hade vi ungefär i industrin 2% visstidsanställda. Och nu pratar vi om ungefär 9%. Så att ungefär 20% någonstans är liksom tillfälligt anställda, inte anställda på företaget. Det som hände sen också var att vi såg en utveckling där man började hyra in folk. Och det visade sig att en sak som skedde, det var att man började säga upp egna anställda. Ni kommer ihåg det Abu Garcia-målet som var i början på 2000-talet. Och så ersatte man, fick de gå hem på fredagen och på måndagen så kom de in med en ny overall.
där det stod Manpower eller någonting, något företagsnamn. Så det var en sån utveckling. Och sen visade det sig också då att vi har anställda som varit inhyrda på ett och samma företag år efter år. Ja, nu pratar vi om 14-15 år som har varit inne på samma arbetsplats. Och det känner vi då att nej, men vi behöver göra någonting åt det här. Därför att det blir en otrygghet. Det blir exempelvis när det blir neddragning så börjar man fundera på hur ska man... Vi har turordningsregler i Sverige. Hur hanterar man dem? Och eftersom man har två system så kan man fritt plocka vem som ska lämna och så här, va? Så att, och sen så kan vi se också då att man har också i andra länder gjort olika åtgärder. Från IF Metalls del så har vi varit väldigt tydliga med att vi tror att den här branschen är bra. Det är inte alla som tycker det, men vi tycker det, vi har tagit den ställningen. Vi har sagt att de som jobbar där, de är lika mycket medlemmar som alla andra. Och vi har jobbat hårt med organiseringen så att vi har en låg organisationsgrad på bemanningsföretagen. Den är drygt 50%. Så den är ganska hög om vi jämför med övriga. Men den är ändå i våra länder. Ja, eller i andra förbund här i Sverige också. Men i våra ögon så är den ganska låg organisationsgrad. Så hälften är med ungefär, va. Så vad vi har velat göra helt enkelt är att vi vill stärka anställningstryggheten, och då har vi förhandlat fram ett paket som har både med LAS och sakliga skäl att göra, med den här hyvningsproblematiken, inhyrningsfrågan och sen ett stort omställningspaket. Och sammantaget så tycker vi att det här har blivit väldigt, väldigt bra. Och ja, så att man kan väl säga också då att LO begärde förhandlingar. IF Metall har diskuterat de här frågorna med motparterna sedan 2012-2013. Men LO begärde förhandlingar med Svenskt Näringsliv 2017. Och sen var bollen i rullning. Ska höra Stefan. Nej, men absolut. Nej, men jag kan backa ut och ta lite. Jag menar, vi hade en jättefredig period mellan parterna mellan 1938 och 70-talet. Sen gav sig politiken in och lagstiftade på ett antal områden. Och det var inte någon av oss nöjda med. Och framförallt det som ställde till det på arbetsgivarsidan, det var ju de LAS-regler som stiftades på 70-talet i en annan tid. Så det har ju funnits en lång längtan efter att lyckas åtgärda det här och göra någonting åt det. Och då lyckades vi få ihop hela den här överenskommelsen som innehåller ett antal byten. Det som är viktigt på arbetsgivarsidan är ju att det är lättare att behålla viktig kompetens när man drar ner. Det är lättare att säga upp personer som missköter sig. Och det är klart mycket billigare att säga upp personer som inte fungerar på arbetsplatsen. Det var viktiga byten för oss. Det den fackliga sidan sa då, det är ju att dels att vi måste stärka kompetensutvecklingen. Att man inte bara utbildar sig en gång i livet, utan man måste utbilda sig flera gånger under en yrkeskarriär. Och dels så sa den fackliga sidan att i och med att vi har haft problem med LAS, så har ni ju på arbetsgivarsidan blivit rätt duktiga på att dribbla med visstidsanställningar och inhyrning. Men om det blir lättare att hantera tills vidare anställda som inte funkar och bollar rätt kompetens, då borde behovet av bemanningsanställda, inhyrda och visstidsanställda minska. Och det kunde vi ju bara acceptera, att det finns en logik i det resonemanget, att när man gör det lättare på ena sidan, ja, då ska behovet på den andra. Så det är liksom helheten av uppgörelsen. Sen när det just gäller den här regeln om inhyrda och vilka som omfattas av den. Där, ska komma in på det? Ja, tänker, det är ju en liten del av det stora paketet. Ja. Från politiskt håll då, för det här kom ju lite grann in som ett krav i januariavtalet. Du satt ju inte i arbetsmarknadsutskottet då, utan civilutskottet om jag inte minns. Nej, jag satt det. Du satt där, ja. Utifrån ditt perspektiv då, när den här frågan kom upp, vad var viktigt utifrån socialdemokratisk? Men i vårt perspektiv så var det viktigt att det blev en välbalanserad lösning. Och därför var det väldigt viktigt för oss att parterna skulle förhandla och lösa det. Precis som vi har det i övrigt på svenska arbetsmarknaden. Att det är parterna som kommer överens om regler och villkor på svenska arbetsmarknaden. Så det var ju vår utgångspunkt. Och att man faktiskt skulle ge den tiden och den möjligheten för parterna att göra det här jobbet som man faktiskt gjorde sen. Och blev det så som det uttrycktes då, Johanna Haraldsson, det var ju, nu har vi världens bästa omställningssystem på plats, sa dåvarande arbetsmarknadsminister som fick igenom då Eva Nordmark, socialdemokratiskt då. Är det det? Ja, men det skulle jag säga att det är. Sen är det ju i uppstart, och vi ser ju nu att vi har fler som söker omställningsstudiestödet än vad vi trodde från början, till exempel.
Och det är ju det, det är det tydligaste som vi faktiskt ser om vi ska prata om effekter av lagstiftningen och sådär. Så är det ju att folk har möjlighet att söka omställningsstudiestöd och kunna utbilda sig flera gånger under ett arbetsliv på ett annat sätt, på ett helt annat sätt. Och helt, om man ska vara rent krass, en enorm frihetsreform för människor som arbetar i Sverige. Oliver Rosengren, som sen, du kom ju in efter att det här någonstans klubbades i riksdagen, riksdagsledamot och värd av det här seminariet. Din syn på det här, nu är det ju din regering eller, ja, som får hantera hela den här frågan, om du kommer lite närmare. Men om man ska börja i den delen som gäller omställningsreformen, så tycker jag att det är liksom väl beskrivet, den här verkligheten av en välfungerande i grunden svensk modell. Vi har sett mycket goda exempel på det nu i absolut närtid med lönerörelsen exempelvis, där man ju kan se ett tydligt ansvarstagande från parterna för att vi inte ska bidra på ett negativt sätt till inflationen. Vi hade redan innan, skulle jag säga, omställningsreformen en av världens mer välfungerande omställningssystem i den bemärkelsen att tittar man i en internationell utblick så har ju svensk omställning och så att säga risken för arbetslöshet efter varsel varit låg i Sverige i förhållande till många andra länder. Nu har vi dessutom då gjort de här förstärkningarna med omställningsreformen som borde medföra att svenskt system kommer sticka ut ännu mer i positiv riktning. SNS konjunkturrådsrapport exempelvis, som de kom ut med i för bara några månader sedan, visar ju att i liksom ett historiskt perspektiv så har vi mycket goda resultat för omställning. Det finns egentligen kanske en grupp i samhället som har missats av omställning, och det är personer som är äldre, företrädesvis män med kort utbildning på landsbygden. Och det är klart att man då, det är viktigt att se till att de också nu får del av den omställning som kommer på plats. Inte minst då en del IF Metall-medlemmar, som är viktigt att de får tillgång till den omställningsreform som nu genomförs, så att vi får omställning för alla. Är du jättenöjd med den socialdemokratiska regeringens hela LAS-förändring? Nej, men det, man ska väl börja i den änden att det inte är en socialdemokratisk regeringsförändring, och det är det som är hela poängen med den svenska modellen, att de som känner mig, och det är rätt så många här inne, vet att jag sällan räds till raka och tydliga politiska uppfattningar i sakfrågor, men det finns en del restriktioner på arbetsrättsområdet, inte minst att vi har valt att tillämpa en partsmodell istället. Och det är klart att det märks i arbetet, exempelvis i arbetsmarknadsutskottet, att vi har högt förtroende för parterna. Det arbetet som görs i förhandlingar, det är liksom det prefererade alternativet. Sen var Moderaterna beredda att använda lagstiftning om parterna inte hade kommit fram. Men nu kom ju parterna fram, och då tycker jag att man ska ha högt förtroende för det. Stefan Koskinen, om vi går tillbaka till dig, så också arbetsgivarpolitisk chef är du på Almega också. Mm. Du fick inte hela prestationen. Förlåt? Du fick inte hela titeln. Jag berättar inte för alla vad du gör. Ja, okej, bra. Ja. Ja. Är något mer du vill säga? Som sagt, det här är inte egentligen en politisk lösning. Utan det här Nej, det här har vi ju varit överens om som parter. Att det här lösningen som nu sattes och klubbades, och det vi har skrivit ett huvudavtal med, det är det som gäller för 10, 15, 20 år framåt. Och det har ju varit så att det har ju kommit en ny regering, och det har funnits företrädare för den nya regeringen som tyckte att ja, man kan väl skruva lite där. Och det är skruvningar som faktiskt skulle vara till fördel för oss. Men vi har ju varit väldigt tydliga, för det funkar så som parter. Har vi gjort en överenskommelse och bestämt att det här gäller för ett antal decennier, då gäller det. Även om någon vill ändra till ens fördel, så då står man upp för överenskommelsen. För vi vill inte tillbaks som det var på 80-90-talet, när vi turades om och springa till politiken. Och så ändrades lagstiftningen fram och tillbaka beroende på vem som hade rätt öra för vilken sida. Det blev inte bra för någon. Det blev inte långsiktigt. Så det här är satt, och det här kommer gälla för lång tid framöver. Och det är bra för näringslivet, för det ger dem väldigt stabilitet. Och om vi nu tittar då på och går in lite grann på just problematiken då för bemanningsföretag. Där har vi också en annan, vi har ett EU-direktiv som spelar med också, som faktiskt, det var ju 2008, det har funnits länge. Men det bakades in i för att harmonisera den svenska paketen. Ja, det implementerades ju då 2008. Nej, men det är ju så att huruvida man är uthyrd ifrån ett företag som kallar sig bemanningsföretag eller inte kallar sig bemanningsföretag, eller om man inte är det. Det är egentligen något vi inte förfogar över Sverige, och det förfogar vi inte över sedan 2008. Utan det är EU som bestämmer, och ytterst så kommer det kunna komma en rättsprocess i EU-domstolen som fastställer det här. Och vi har gjort en tolkning på arbetsgivarsidan där Almegas chefsjurist, Teknikföretagens chefsjurist och Svenskt Näringslivs chefsjurist har försökt uttolka de här EU-reglerna så långt det går. Och då kan man säga så här,
Om man skickas till en, jag menar, om du har en, vad heter det, ett företag där du sitter 20 programmerare, och så ringer man till ett företag och säger skicka hit 5 stycken till, jag står för all utrustning, jag arbetsleder dem, de sitter som de andra 20. Då är det typiskt sett en uthyrning. Om jag ringer ett IT-företag och säger så här, att men vi håller på att jobba här med att sy skjortor, men nu behöver vi hit en programmerare för det här och det här uppdraget. Han tar med sin egen utrustning. Då är han inte uthyrd. Men det här är exakt inte prövat av EU-domstolen, och det kan komma ett fall från Portugal eller Italien som vänder det på ända. Men så har vi på arbetsgivarsidan gjort uttolkning. Jag tror att det är en uttolkning också. Ja, hur ser det ut från ert? Nej, men det är på samma sätt att det finns, man skiljer på entreprenad och inhyrning, och då finns det olika regler för det. Och det här tar ju, det här som jag ändrar nu, det tar ju sikte på inhyrning. Ja, Peter Hellgren, ja. Consid, ni har ju redan liksom känt av det här, stora kunder som ni är i förhandlingar med, som är oroliga över detta. Jag har verkat i IT-branschen i 28 år, och det här är under de här 28 åren så är det den största frågan hittills för oss. Och det är otydligheterna helt enkelt, vad vi har att förhålla oss till. För det är precis som ni säger, men det finns ett utrymme där som finns en definition som heter placerad till exempel. Och vad avser placerad? Är det fysiskt att man liksom, ni beskriver hur vi, man hyr in resurser, för det är så vi jobbar i mångt och mycket, hos en kund. Men är det fysiskt då att vi placerar oss på den fysiska lokalisationen? Är det det som avser placering? För det är inte tydligt enligt de juristerna som vi har talat med. Eller är det faktiskt liksom att vi bedriver arbetet inom ramarna för våra lokaliteter. Det konstaterade vi när vi satt och förhandlade, att otydligheterna i det här, de är väldigt stora och väldigt mycket. Och vi konstaterade också att vi förfogar inte över de här otydligheterna, utan det är EU och det är EU-domstolen. Och i praktiken skulle vi behöva lämna EU om vi skulle själva kunna tydliggöra det här. Däremot har vi ju på arbetsgivarsidan satt ner foten och gjort en tolkning, och den har vi ju nog varit överens om sedan 2008, att jobbar man på Manpower eller de här bolagen, så är man uthyrd. Är man en konsult som kommer från Sweco eller från ett stort IT-bolag, då är man inte uthyrd typiskt sett. Så har vi gjort tolkningen, och den står vi ju på. Men det finns inga garantier att inte EU kommer att säga någonting helt annat. För när vi sitter, just nu sitter vi i diskussion med ett tiotal av dem på storbolagslistan. Börs- och storbolagslista, plus myndigheter som inte själva vet hur man faktiskt ska förhålla sig. Vi har ju ramavtal, vi är ungefär 1700 konsulter idag. Vi har ju ramavtal med de största bolagen inom privat näringsliv, men också inom den offentliga sektorn. Vi hamnar i konklusionen där vi har kunnat säga, vi vet inte, vi ska stå för nya ramavtalsförhandlingar, men vi vet inte om vi vågar helt enkelt gå in i de här villkoren med ett svenskt bolag idag, eller om vi faktiskt får välja att lägga det här utanför EU. Och det är ju jätteproblematiskt för oss, speciellt när man tittar med politiken idag då, som faktiskt säger att sedan mitten på 90-talet har lyft fram att den svenska IT-konsultsidan är något som är väldigt viktigt för svensk konkurrenskraft. Det är ett rejält jätteproblem för oss. Att inte veta, och sen otydligheterna i det hela är riktigt problematiskt. Och det här måste vi, en tydlighet på något sätt, så vi vet vad vi ska förhålla oss till. För nu hamnar vi ju i en situation. Vi leder ju också i den här anställningstryggheten, precis som ni reflekterat, och den har jag liksom all förståelse för. Vår bransch lider av ett underskott när det gäller kompetens. Det saknas ungefär 100 000 programmerare i Sverige idag. Vi har 70 heltidsanställda rekryterare bara för att liksom se till att vi har rätt kompetenskraft. Så det slår väldigt fel mot en bransch där hela vår balansräkning är vår personal. Vårt värde, det är liksom vår personal. Vi har inga, ja, man kan jämföra det med att våra maskiner eller vad det nu var som producerar någonting faktiskt skulle flytta över på kundens sida. Men så är ju läget för alla bemanningsföretag. Det är ju personalen. Det är ju den man hyr ut och så. Och då är det väl så här då att vad är bekymret när det har gått 2 år? Man har varit på en och samma arbetsplats och utfört arbete åt den kunden i 2 års tid. Och man har gjort det. Och då är det tydligt att man behövs där. Det som händer då är att kundföretag ska erbjuda den personen anställning. Personen kan då välja att säga ja till det eller säga nej, det vill jag inte. Jag vill fortsätta jobba hos Consid och vara inhyrd.
Så att det valet hamnar hos individen. Sen kan ju arbetsgivaren också, kundföretag kan ju välja att säga att nej men okej, jag vill inte anställa dig. Men då får jag betala en avgift på 2 månadslöner. Mm. Det är liksom kostnaden för att man köper sig loss från att inte sätta in de här. Och jag tänker ett stort land som vi har, som vi brukar relatera till ofta, det är ju Tyskland. Det träffade IG Metall av sådana här avtal redan 2012. Och det finns inte möjligheten att köpa sig fri, utan antingen så anställer man efter 2 år eller så åker man ut. Så att jag skulle säga att våra regler som vi har hittat på i det här läget och gjort är väldigt flexibla på det sättet och ger faktiskt individen en möjlighet. Det kan ju vara så att individen tycker att nej men okej, nu är jag här. Nu känner jag mig som en del av den personalen som är på den här arbetsplatsen. Jag väljer att gå över. Eller så säger nej, jag stannar kvar. Och jag har förståelse för det, men samtidigt så dränerar det ju då, riskerar ju faktiskt, eller tenderar till att riskera en del av den svenska liksom arbetskraften som faktiskt ska vara den som är mest konkurrenskraftig kanske för att driva Sverige framåt i ett innovationsperspektiv. För jag är helt övertygad om att vi har en helt annan kompetensutvecklingsmöjlighet inom ramarna för IT-branschen. Ja, men jag är nog, min första frågeställningen är ju om ni omfattas av det här regelverket, och det är nog vår inställning. Att vår uppfattning är ju att när vi tittar på det så gör ni inte det. Nej. Och däremot så är det ju så att den som ytterst bestämmer det är EU-kommissionen och EU-domstolen, och de rår vi inte på. Utan bestämmer de det här så, då är det så. Men vår tolkning är att det här kommer att hålla och att ni kommer inte omfattas av det. Sen får man väl då, ja, då, det finns ju de här 2 månadslönerna då som man riskerar om det då inte skulle vara så. Men de är ju en engångssumma. Sen kan man ju då, om man skulle vara då uthyrd från ett bemanningsföretag, fortsätta att vara på det hur länge som helst. Det är ju bara en gång. Så då får man väl göra en affärsuppgörelse hur man hanterar de där 2 månadslönerna ifall situationen mot förmodan skulle inträda. Men bara som en, det som jag tycker är uppenbart av den här diskussionen. Det som är tydligt av den här diskussionen är ju ett par olika saker. Det ena, betydelsen av möjligheten att använda bemanning i de fall där det är av betydelse för kompetensförsörjning för ett företag eller för en bransch. Och när jag är ute och träffar inte minst företag i industrin så märker jag mer och mer att man har fått en mycket närmare och nästan partnerlik relation med sina bemanningsföretag, där en stor del av den så att säga permanenta rekryteringen gör man via bemanningsföretag, där man, när man vet att man har en topp, tar in via bemanning, och sen när det lugnar ner sig så behåller man de stabilaste, bästa medarbetarna man har fått kontakt med under bemanningsperioden. Så bemanningsbranschen har ju blivit en del av den svenska arbetsmarknaden på ett sätt där man spelar en mycket viktig funktion också för funktionsdugligheten ur ett makroperspektiv på arbetsmarknaden. Det tycker jag är en intressant utveckling för bemanningsbranschen, och att inte minst IF Metall har uttalat ett liksom säg positivt kring bemanningsbranschens inslag på arbetsmarknaden är ju också ett styrketecken. Och i en internationell utblick, och nu togs ju det också upp här, så är ju de reglerna som man nu har landat i trots allt flexibla om man jämför med andra. Det som är svårigheten i detta, och det är väl, jag som har en bakgrund 8 år som kommunalråd vet ju att det bästa, det är det som en domstol inte ännu har uttalat sig om, därför att då kan man ju så att säga köra på. Och det är väl ungefär det läget som ni nu befinner er i. Alltså, ja, det är klart att det hade varit bra med tydlighet, men risken med tydlighet är alltid att det faller ut till ens nackdel. Nu är man åtminstone i en gråzon där man kan arbeta vidare enligt den modell man tillämpar som man tycker fungerar väl. Det vill säga det som parterna förefaller vara överens om, att ni inte omfattas av det här regelverket. Och det skulle ju då innebära att man kan fortsätta enligt den metod man arbetar med nu. Och den som ytterst avgör om det är tillämpligt eller inte, ja, det är, som togs upp här, liksom EU-rättsliga regler och tillämpningen av dem. Och det är klart att det för tydlighetens skull hade varit härligt om de blev så att säga provocerade fram till att fälla ett avgörande. Men då finns det ju en betydande risk att hela den här branschen istället omfattas av detta regelverket. Och det hade väl, kan jag föreställa mig, som inte finns i branschen men som betraktar diskussionen, är bara värre än att i viss osäkerhet köra på med befintliga regler. Men det vore intressant att höra perspektivet på. Tittar man på det du beskriver, så beskriver du ju någonting som kallas för hyrrekrytering, som liksom är traditionellt inom vissa ramar av liksom, kanske mer industrin skulle jag säga och så vidare, inte inom ramarna för liksom hur IT-konsultbranschen fungerar. Jag känner till det väl. Men bakgrunden kring
helheten är ju att vi har ju en situation idag med våra absolut största kunder. Och då pratar vi, liksom, vi pratar Scania, vi pratar Husqvarna, vi pratar Volvo, vi pratar bankväsendet. Där de säger att vi vet inte hur vi ska förhålla oss till det här. Vi tittar på liksom att givet det här, vi vill inte lägga ut riskera att lägga ut 2 månadslöner. Det är man säger så med de kostnaderna som liksom lönekraven som ligger inom ramarna för vår bransch idag, så är det ganska avsevärda pengar. Och tittar man på liksom att då är ett sätt som du är inne på, men det är att kunna lägga över det här ansvaret på arbetsgivaren och så här, oss i det fallet att vi liksom, men då garanterar vi att vi i vår mån då liksom ersätter kundföretaget för de här, för det är ju det som kommer tillbaks till oss. Men det är klart, ersätter vi det, då backar vi ju på ett årsbasis liksom, då backar vi ju på de specifika individerna. Det finns ju en liten passus i det här också angående kollektivavtal. Att man skulle då kunna förhandla. Men det är någonting som Consid har tittat på, att det skulle ändå inte gälla. Nu pratar jag om det. Ja, nej men det är riktigt. Nej, men det är ju riktigt. Det finns ju en skrivelse i paragraf 3. Relaterat till paragraf 6 i det här då, som skriver att man skulle kunna liksom göra avsteg, men det är ju ändå inte, då kommer man ändå inte runt bemannings ut i perspektiv då. Nej, men om man säger så här, bara för att, alltså, problematiken har funnits där, jag menar, dels så gäller ju EU-direktivet sedan 2008 som liksom definierar vad som är bemanning, uthyrning och inte uthyrning. Sen är det liksom inte kristallklart i det. Sen är det ju att det nyligen kom en EU-dom från EU-domstolen som heter Brescia-domen, som också säger att man inte kan, om man nu skulle vara bemanningsanställd, så kan man inte vara uthyrd hur länge som helst. Vi satte det på 24 månader. Så att även om inte vi hade gjort den här överenskommelsen som parterna gjort, så hade nog ändå situationen varit densamma. Den skillnad du hade fått, det är kanske att dina kunder inte hade varit medvetna och uppmärksamma på det på samma vis. Så det är det problemet uppstår. Och då kanske vi får försöka få de arbetsgivarorganisationerna, teknikföretagen med flera, vara tydligare mot kundföretagen, så att de törs sätta ner foten lite tydligare. Nej, men jag tänkte på det när vi kom in här idag, så var det några vakter som kollade och gav oss brickor och sådär. Och det är ju inte så att de kommer bli anställda utav riksdagen om 2 år. Utan de är här och gör ett jobb, en entreprenad. Och det är väl väldigt ofta så i IT-branschen att man är inne och gör de här sakerna. Och sen när det är klart så gör man det någon annanstans och så vidare. Så att man får skilja på det här med entreprenad och inhyrning. Och när det gäller inhyrning, då är man som, nästan som vilken anställd som helst på den arbetsplatsen. Man har en arbetsledare som är på från den kundföretaget och man jobbar ihop med samma utrustning, samma klädsel. Precis. Och det blir en liten skillnad där. Jag tänkte bara göra. Nej, jag hade inte viftat, för jag tänker att det här är ju precis som alla hör, tänker jag, en diskussion om en del juridik, men också väldigt mycket kring hur arbetsmarknaden fungerar, och där är det ju faktiskt så att vi från politiken sällan blandar oss i. Och jag tror att vi, med de här diskussionerna så ser vi att ja, det är frågan om tolkning av lagstiftning givetvis, men det är också en fråga om lösningsfokusering och hur man måste ju titta på. Jag ska inte ge tips till ett företag, för jag har inte den kompetensen. Men det handlar ju mångt och mycket om, när man lyssnar på diskussionen, att kanske se över sina affärsmodeller och se om man verkligen träffas av de här reglerna, för att kunna vara tydlig med sina kunder, tänker jag. Men som sagt, jag ska inte ge dig tips. Men... Ja, du får jättegärna ge mig tips. Jag tar jättegärna emot tips. Men det som är liksom att just här, vi går in på det här med utrustning till exempel. Jag menar, vi har utfört till exempel ett uppdrag åt Säpo, vi har utfört ett uppdrag åt Saab, vi har utfört ett uppdrag, ja, försvaret var det nu, var det någonstans. Då är vi är nödgade och tvingade att använda oss av deras specifika utrustning i deras lokaliteter, även om vi inte önskar så. Men bara för att specificera, om du hyr ut en livvakt som går in och har samma klädsel och samma vapen som Säpos livvakter, då är det nog definitivt uthyrt. Om du går in och jobbar med deras datorer, för de behöver hjälp med det, då skulle jag säga definitivt att du inte är uthyrd. Okej, okay, för att ta ett exempel. Ja. Vi kanske inte ska gå ner på mikro. Okay. Jag hade ett par exempel. Hade... Men det är ju intressant, och nu pratar vi om olika delar. Det är klart att arbetsmarknaden ser olika ut, hur man använder bemanning, inhyrning ser också olika ut i olika delar av arbetsmarknaden. Det är helt uppenbart. Under det senaste året har jag träffat ett 20-tal olika företag i IT-branschen. Mitt intryck av de samtalen, det är ju att man
skriker efter den kompetensen som finns på ett sätt där man är beredd att göra väldigt mycket för att få tillgång till den kompetensen som trots allt finns. Och i ljuset av det så är mitt intryck åtminstone att om man har möjligheten att få tillgång till kompetens från exempelvis Concid, som jag ju ofta stöter på som någon som man nämner som en man vänder sig till när man behöver hjälp och stöd i sin verksamhet, då är det nog trots allt så att många av de arbetsgivarna uppfattar sig redo att också betala lite mer pengar om det är det som skulle krävas. Nu är det ju, för att återkomma till det, trots allt så att vi inte ens vet om det är det som skulle vara verkligheten. Och det tycker jag är viktigt att återkomma till. Det finns såklart två vägar framåt. Den ena är att försöka provocera fram att EU uttalar sig i den här frågan. Då finns en risk att det blir fel. Det andra är att köra på med de reglerna som vi nu tror gäller och som dessutom parterna verkar vara överens om borde vara det som ska tillämpas på er bransch. Och det skulle jag säga känns som ett rätt så tryggt sammanhang. Sen är det klart att i ett helikopterperspektiv skulle man kunna diskutera vad är rimligheten i att vi i så hög utsträckning på det här området styrs av tillämpning av EU-regler och hur EU lägger sig i detta området. Och det nämndes ju också tidigare att kanske är det så att EUs inflytande över den svenska arbetsmarknaden i vissa delar är för stort. Det tycker jag är en mycket intressant diskussion som man skulle kunna föra också. Men det är inte riktigt forumet för den här diskussionen. Men det är klart att det påverkar att ni känner den osäkerheten som ni känner. Vi och uppgivarna. Precis, och det enda vi kan i grunden svara är ja, detta är något som skulle kunna avgöras av EU. Det är klart att man som politiker känner en viss, så att säga, handlingsförlamning. Man hade velat kunna ge tydligare besked. Men det är den verkligheten vi trots allt är i. Du visste tidigare, men det kanske är... Ja, det är överspeglat. Det är överspeglat det. Får ta ett exempel bara. När våra jurister tittar på det så tog man ett exempel på där man då skulle bemanna datacenter under vissa tider till exempel. Och jag menar, om vi ges ett uppdrag att bemanna ett datacenter under vissa tider så anses det inte som uthyrning. Men om uppdraget istället skulle vara att tillhandahålla personal som under kundföretagets ledning eller överinseende bemanna datacentret, då är det bemanning. Om de sitter och gör samma saker som de som finns där, som de anställda då, och likställda med dem, ja, då blir det uthyrning. Så är direktivet. Och därmed så omfattas ju vår bransch. Ja, de som kommer in och jobbar på det sättet gör det. Ja. Och det ska jag säga att det är kanske 50% av hur branschen ser ut. Men det är väl bra då att de blir erbjudna jobb där de håller på att utföra jobbet. Jag förstår att ni gör ont i din plånbok, men de behövs ju på den arbetsplatsen. Och nu behöver, för att få tag i dem så behöver de hyra in dem. Nu får de ett erbjudande om anställning där och så får de tacka ja eller nej till det. Hade du suttit i mina kläder så hade du inte tyckt det. Nej. Hade jag haft din plånbok så hade jag inte gjort det. Nej. Precis. Ja, men och det är på något sätt det som faktiskt ska driva Sverige framåt i mångt. Fast det är ju också så att de människor som är på de här bemanningsföretagen och är på en och samma arbetsplats år efter år. Varför ska de inte få en möjlighet till anställning på det bolaget? Och varför ska de inte behandlas lika om det är nedskärningar? Varför ska de kunna åka ut fast de har jobbat där 10-15 år? Men det finns en realitet. Och åka ut innan någon som har kanske jobbat ett halvår. Men det finns ju en realitet här. Det du säger det är ju att vår bransch har ju ett underskott på kompetens som är rejält. Vi riskerar också, alltså, vi riskerar ju genom det här att ha en helt annan konkurrenskraft i ett globalt klimat som jag är ytterst bekymrad över. Där våra faktiskt, det här är reellt när man sitter i branschen. Det finns sådana kundföretag till oss idag som väljer att lägga delar utanför EU på grund av just det här. Och framförallt i Sverige där det är så otydligt på vad det är det faktiskt som gäller. Ni säger själva här, ja, men vi omfattas inte av det. Sen när vi beskriver ett reellt exempel på hur vi faktiskt jobbar i stora delar, sen, ja, men då är det bemanning, alltså omfattas vi av det. Och då kommer ju frågan, själva rubriken här, hotar det här Sveriges konkurrenskraft som du har varit inne på? Ja, men då skulle jag säga att alla typer av regleringar och regler har såklart en baksida som skulle kunna vara att det begränsar konkurrenskraft och tillväxt. Alltså det är ett uppenbart faktum. Samtidigt ska man komma ihåg att osäkerhet på arbetsmarknaden kan göra detsamma. Vi har gått ur en situation på arbetsmarknaden som ju också beskrevs på ett tydligt sätt tidigare. Där de som exempelvis haft fasta anställningar har haft otroligt hög anställningstrygghet. Medan de som inte haft det har haft en, också i ett internationellt perspektiv, betydligt sämre villkor, och nu har vi i någon utsträckning jämnat ut lite mellan de här två grupperna på arbetsmarknaden. Det tror jag i ett långsiktigt perspektiv är en positiv utveckling, att vi har en i den bemärkelsen något mer lik arbetsmarknad oavsett anställningsform.
Ovanpå det då ska man säga att hotet mot konkurrenskraften, det är precis det som Peter är inne på här nu precis på slutet innan vi skiftade frågeställning något, det vill säga kompetensförsörjningsfrågan. Alltså det riktigt kämpiga för tillväxt och konkurrenskraft inom inte minst IT-branschen, det är ju de tiotusentals programmerare som saknas. Det är de ingenjörer som saknas. Det är den liksom kompetensbrist som finns. Och det är givetvis så att i delar kan arbetsrätten begränsa eller hindra enskilda företag eller branschen i detta. Men för politikens del så är det enskilt viktigaste att fortsätta se till och satsa på att vi fyller på med kompetens. Och då är det fortsatta satsningar inom utbildningsväsendet. Då är det yrkesutbildningar, yrkeshögskola, akademisk högskola som måste utvecklas och satsas på. Vi måste se till att företagen jag träffade finns så länge sedan Sveriges ingenjörer. De beskrev tycker jag på ett mycket intressant sätt för mig nytt perspektiv på detta, där de menar att om man skulle bara som företag bli lite bättre på att se vad är det man faktiskt behöver just här, ibland kan det räcka med gymnasieingenjör eller liknande, ja då skulle man lösa en del av kompetensbristen direkt bara på det sättet för att man valde rätt så att säga kompetensnivå. Så att det är klart att det finns saker att göra politiskt, men den svenska modellen är välfungerande, har tjänat Sverige på ett mycket bra sätt. Och vår uppgift i det politiska hänseendet är snarare att se till att den omfattande kompetensbristen som man upplever, att den dämpas. Nej, men jag bara säger att vi argumenterade ju emot den här regeln på arbetsgivarsidan ända fram till sista natten. Men Pekka var så tjurig, det hade inte blivit någon LAS-reform. Du hade fällt det på den frågan, det var vi 100% övertygade om. Och i det perspektivet så fick vi liksom acceptera att den här frågan fick lösas på det här viset och bli så tydlig den kunde bli på det här sättet, för att helheten var viktigare att få en hel LAS-reform. Sen konstaterar vi också att även om inte vi hade gjort den här regeln nu som du upplevs som att det ställer sig problem, så landar man nog i att det är gällande EU-rätt och hade ändå träffat er förr eller senare, så ni hade inte kommit undan det ändå. Två saker då. Dels vill jag respondera på det du säger kring, nu går vi från ämnet lite grann, men när det gäller till exempel myndigheter för yrkeshögskola, det är ju också någonting som vi faktiskt, när det gäller kompetensinförseln, som vi faktiskt måste titta över och se över ordentligt. Vi har ansökt om att skapa en yrkeshögskola för IT de senaste 2 åren och fått avslag. Ändå har vi eget utbildningsbolag som jobbar med det här med att utbilda just. Tittar man på, ställer man det i relation till hur det ser ut i byggindustrin till exempel, eller den typen av utbildning, så är det mycket högre som får anslag. Det är vad det är inom ramarna för vår. Och det där är ju problematiskt. Trots att vi då garanterar, vi hade garanterat 90 stycken jobb. Trots det så får vi avslag för att skapa, ta liksom kompetens till försen i en egen regi då. Ja, bara jättekort. Och det är ju ett av skälen till att man fortsätter satsa på en utbyggnad av yrkeshögskolan och annan typ av yrkesutbildning, och att vi behöver fortsätta med kompetensförsörjningsformerna. Tycker vi ska ta ett helt eget seminarium om den här frågan. För att det är helt centralt att vi fortsätter att utveckla, inte minst yrkeshögskolan. Nej, men jag tänkte säga, jag sitter i en styrelse också för ett partsgemensamt ägt bolag som hanterar pensioner och försäkringar. Och det man gör där nu är att man håller på att bygga om hela IT-systemet. Det som är problemet är ju att få tag i folk som kan de här sakerna. Men det har att göra med att det är brist på IT-tekniker. Nu måste man hyra in dem, använda konsulter. Men det är det vi lever på. Ja, men det är ju inte så att det blir fler IT-kunniga människor för att man måste hyra in dem. Utan det är ju bristen på IT-kunnig. Alltså, det är ju det som man måste rätta till. Och sen är det bra att man har som ni, ert företag som är experter på det här. Ni kan bemanna vid vissa tillfällen när det behövs, när man ska bygga om system. Och så har man säkert, lever man i en miljö där man träffar andra som jobbar med samma sak och kan utvecklas och sådär. Så att det är klart att det finns fördelar. Men alltså, poängen är ju att det är brist på arbetskraft eller kompetens. Och det är inte bara på IT-sidan. Nej, men jag skulle säga att en del av den här formen som jag tror är till stor nytta för IT-sektorn är omställningsstudiestödet som vi gjorde, där staten då lägger 10 miljarder om året på. Ja, det var, ja, Magdalena Andersson var inte särskilt glad när vi kom med det, men det var en annan historia. Men 10 miljarder om året på att man efter att ha jobbat 8 år och varit ute i yrkeslivet faktiskt kan kompetensutvecklas. Och den begränsning som vi var överens om är ju att man måste stärka sin ställning på arbetsmarknaden. Och det bedöms av våra omställningsorganisationer som är duktiga på att få ut folk i jobb, TRR och TSL bland annat. Ja, och CSN. Ja, och där konstaterar ju vi att
att om man efter att ha varit ute i yrkeslivet i 10-20 år och känner att jag måste kompetensutveckla mig, jag kan studera ett år på heltid med 60% av en relativt hög lön. Så att göra det på IT-området, det kommer jag nästan alltid få ja på, därför att det stärker ställningen på arbetsmarknaden. Så vi tror att det kan skapa ett inflöde av folk som befinner sig mitt i yrkeslivet. Ska vi tillåta lite frågor kanske? Så att öppna upp om det är någon som har någon specifik fråga kring det här. Förutom att snart ska vi få ett nytt seminarium förstås. Om yrkeshögskola och den är vi väldigt måna om också. Den har vi kört några gånger Almedalen. Några frågor. Det intressanta här är ju osäkerheten, men det har ju inte någonting med svensk lagstiftning att göra, visade sig. Utan det handlar om EU-direktiv. Mm. Åtminstone osäkerheten. Att ingen kan veta. Men jag får alltså säga, jag tror det är viktigt att man har regler som också de som ska arbeta under dem känner att de är vettiga. För det gör ju också att acceptansen för den här företeelsen att hyra in arbetskraft, den ökar ju då. Mm. Därför att man ser att det finns vettiga regler. Jag brukar säga att vi har världens bästa bemanningsavtal i Sverige. Där vi har en genomsnittslön som man får. Man kan inte lönedumpa. Och det var ju sådana rädslor som fanns förut. Det här är också en bransch där det är väldigt många människor som kommer in som kanske inte har fått chansen annars. Man har konstiga efternamn. Man kanske heter säkert efternamn. Och då är man svåranställd ibland och sådär, va. Men någon kommer in den här vägen. Och då är det viktigt. Och många företag gör ju också så att man rekryterar via bemanningsföretag. Och sen anställer man de här. Man provar dem helt enkelt. Jag tror det är jätteviktigt för den allmänna acceptansen att vi har regelverk som gör att folk liksom, det finns, man kan vara inhyrd och sen efter ett tag så får man frågan, vill du jobba här? Och får jag bara liksom replikera på det här? Det är ju så att det du beskriver nu är kanske inte till alla delar så som IT-branschen ser ut, eller värdet för oss ser ut. För jag menar, vi månar ju mångfalden. Vi vill ta fram lösningar som faktiskt speglar det svenska samhället och svenska samhället kan använda sig av fullt ut. Och då måste vi liksom spegla mångfalden i vår arbetskraft. Återigen, arbetskraften är ju liksom vår balansräkning någonstans. Så där tycker jag liksom att branschen är duktiga idag. Även om det finns liksom, behöver bättre förutsättningar för att kanske än mer kunna utnyttja det här på ett bra sätt. Men sen är det ju det du pratar kring lönedumpning. Någon lönedumpning förekommer liksom inte inom ramarna för vår bransch idag, utan den är ganska aggressiv, om man säger så, åt andra hållet. Sen är det tydligheten. Det är återigen ett jätteproblem för oss. Att om jag skulle ta en avslutning från min sida så skulle jag säga, dels så är det liksom att omfattas vi eller omfattas vi inte. Ni börjar med att säga att vi omfattas inte av det här, och det känns ju skönt att höra. Samtidigt när vi tar exempel och beskriver till ett konkret exempel med det här datacentret, så säger jag att då är det ju bemanning. Men det styr ni över hur ni organiserar verksamheten. Ni har både och. Va? Jo, men riksdagen här kan ju välja att anställa vakter. Ja. Eller hyra in dem. Eller så har man en entreprenad där man har ett vaktbolag som sköter det här. Mm. Och det är ju så ni kan göra också. Dränera det. Vi ska ju dränera vår balansräkning. Tar ni hela det datacentret, då är det ju entreprenad. Då är ni ju inte uthyrda. Mm. Jag menade då om att inte omfattas, det är ju den här normala IT-supporten som man har åt väldigt många företag, att man kommer och sköter IT, man gör backup, man gör servicestarter. Ja, men då är det en annan sak, då är det lite mer enklare tjänster. Liksom. Och den är ju inte uthyrd. Den kan man plocka bort. Problemet blir om man kommer in och under arbetsledning sitter och gör samma saker som de som är anställda, i samma kläder, med samma utrustning, så man är likadan som dem, då kommer EU komma fram till att man är uthyrd. Samma kläder, den kan vi plocka bort, men när man tittar på att vi sitter och jobbar kanske på samma sida vid sida gör samma sak. Och det är ju så ser ju 80% av vår bransch ut. Ja, och så var det redan från 2008 att ni omfattas av bemanningsdirektivet och de är uthyrda. Ja. Men då omfattas vi med andra ord. Om utformningen ser ut så. Men det är så det ser ut. Då måste man landa idag. Något litet slutord. Jag tänkte att vi skulle lämna rummet, lite platsen också. Vi har Alltingen på plats, journalist som jag tror skulle vilja ställa lite frågor individuellt om det är okej för det. Så att några slutord kring detta, förutom att jag konstaterar att vi behöver ett nytt seminarium. Nej, men jag kan väl, jag tänkte, det är inte ofta vi står och nickar åt varandra när vi står i seminarium. Men det var väldigt skönt för att min röst inte ser klar bra idag. Men det handlar ju om, i mångt och mycket när man hör de problemen som företaget lyfter upp här, så handlar det ju om kompetensbristen. Och då är vi ju väldigt överens om att det är det vi behöver satsa på.
Att se till så att vi bygger ut utbildningsväsendet. Se till så att det verkligen är många som får ta del av omställningsstudiestödet. Att vi ser till att det flyter på och funkar så bra som vi alla vill att det ska göra. Så att vi verkligen får den bästa omställningsförmågan i Sverige som vi verkligen kan få. Och i annat fall så skulle jag också vilja säga det, att jag är övertygad om att de flesta problemen som faktiskt dyker upp på svenska arbetsmarknaden löser ju parterna. Vi har ju sett det med över tid, och jag är övertygad om att man i de här frågorna också kan komma fram till bra lösningar mellan fack och arbetsgivare, och där den svenska modellen har sett till att skapa både konkurrenskraft och långsiktighet och de bästa villkoren för i princip alla branscher i Sverige. Och fred. Parterna har ju tecknat kollektivavtal i Sverige sedan 1905. Och det är inte alltid det blir perfekt. Men om man jämför och tittar på hur ser arbetsvillkoren ut för de anställda och hur starkt är näringslivet, så står vi oss väldigt bra i jämförelse med i stort sett alla andra länder. Mm. Det finns andra som har valt en annan modell än liksom centraleuropeiska eller franska, spanska, italienska, där man har lagstiftningsmässigt valrörelse i de här frågorna, och så röstar man i ett parlament om hur man ska lösa de här frågorna. Det är inget bra. Det finns en amerikansk anglosaxisk modell där man kan säga att arbetsgivaren bestämmer 100% och det inte får förekomma facklig verksamhet överhuvudtaget på företag. Det är ingen bra modell heller. Så att vi landar ju hela tiden i att det här är den bästa modellen. Sen är den inte perfekt, men vi har inte hittat någon bättre i alla fall. Och du nämnde ju det tyska exemplet. Det är någon som har lite inblick, så har utvärderingen utav den lagstiftningen där som är mycket hårdare då. Nej, vi tycker ju parterna har gjort en för långtgående tolkning i Tyskland som går längre än vad direktivet är, när man har tolkat in för många yrkesgrupper i uthyrning. Men då kommer om det blir ett utslag i domstolen, så kommer det gå åt andra hållet där. Nej, men, och jag bara vill tacka så mycket för att det var en bra diskussion. Det här är ett av de alla skäl till att riksdagen är en bra plattform för samtal kring viktiga samhällsfrågor. Att man kan pröva olika delar av perspektivet på en fråga. Och i mitt fall, slutsatsen av detta, det är klart att enskilda regler inom ramen för det arbetsrättsliga området kan vara, för att återkomma till frågan om detta hotar konkurrenskraften, såklart kan vara på nedåtsidan för konkurrens och tillväxt. Men i ett samlat grepp så är det trots allt så att den svenska modellen och den modell vi har valt för arbetsmarknadspolitiken i Sverige, den bidrar definitivt till både konkurrenskraft, produktivitet och tillväxt på ett bra sätt. Och det är ju alltid intresseavvägningar som man måste göra. Men i den samlade bedömningen så får man nog ändå säga att det blir rätt tydligt av den här diskussionen att trots en del osäkerheter, trots en del möjliga hinder, så står sig den vägen som man har valt i Sverige väl.